Hejsan allihopa och välkomna till ännu en video här på Kaoskartinerna. Och idag så har jag bjudit in er hit för att få tacka er för 90 prenumeranter. Tack så mycket! Jag hade egentligen tänkt spara det stora tacket till 100 prenumeranter, men det skulle nog ta 7 svåra år till att få fram. Och 90 prenumeranter är faktiskt ett väldigt stort mål. Vi har hållit på i 1,5 år och nu har vi äntligen fått 90. It's been a long day without you my friend, and I'll tell you all about it when I see you again.